Så när man ska prata om människan i konsten så tänker jag att man måste börja i den här... Man är nästan förpliktigad att börja i frågan, vad är konst? Så det tänker jag att jag måste göra och att jag vill göra. För det finns ju en hel del mer eller mindre snillrika idéer om vad det kan vara. Och vissa kör på den här etymologiska idén om att det kommer från latinet, från ars, och att det betyder att arrangera. Och vissa kör på att det ska framkalla känslor på ett eller annat sätt. Men det enda som egentligen har intresserat mig och varför jag håller på med konst överhuvudtaget är att det kan vara ett utrymme för att utforska tankar och idéer. Och så som de flesta av oss lever, så även om jag tror att idéer är ju någonting som... det är det som driver oss, det är det som många av oss... Det är det vi är på något sätt. Men ändå har vi så mycket med att få alla arbetsuppgifter gjorda på en dag. Att få logistiken i en familj att gå ihop. Eller att bara få våra ambitioner att matcha det som är vårt liv idag. Så att ha möjligheten att verkligen gå in i en tanke och utforska den. Det är någonting som jag uppfattar är väldigt svårt att hitta. Men där konsten faktiskt ger en sån möjlighet. När jag inte... ser ut så här eller står här så jobbar jag med globala katastrofala risker. Vilket är risker som kan slå ut 10% eller mer av världens befolkning. Och det finns ju tyvärr ganska många sådana och de behöver ganska akut tillsyn. Så att då hitta ett sätt, att, eller en tanke som känns så pass intressant att jag på något sätt kan berätta för mig själv att hålla på med såna här saker också. Då behöver det vara en ganska bra tanke eller en ganska imponerande tanke. Och den tanke som imponerar på mig mer än alla andra tankar är det som vi... Det människor har gjort så länge som vår historieskrivning sträcker sig. Och det är att ta oss från vårt mänskliga villkor. För vi har inte särskilt roligt mänskligt villkor. Vi har väldigt mycket smärta och vi har väldigt mycket sårbarhet. Och vi gillar inte sårbarhet. Eller jag tror inte att... är det någon här som uppskattar? Eller det kanske, jag vet inte. Gillar ni er sårbarhet? Lite, ja. Men om man tänker på hur sårbara vi har varit som människor, om man tänker på hur vi började, hur otroligt liksom avklädda på en ganska kall, karg planet ändå vi är, så har vi ju lyckats göra det väldigt mycket mer bekvämt för oss själva. Och sen är den bekvämligheten fruktansvärt dåligt distribuerad, men vi har i alla fall lyckats skapa den som någon sorts idé, som någonting greppbart. Och hur har vi gjort det? Vi har gjort det med tekniken. Vi har gjort det med, ja, det här är bara lite av mina konstverk, vi kommer till dem snart. Men vi har tagit oss från det tilldelade, det väldigt godtyckligt tilldelade, till det som vi har uppfattat att vi begär, till det åtrådda. Och det här har vi gjort sedan beginning av, ja, av att vi existerade. Och vi har gjort det med spadar när vi odlade jorden. Vi har gjort det med stegar när vi tog oss bort från rovdjur genom att komma på att de här träden, de gör att vi inte är lika sårbara. Så den här rörelsen, från det tilldelade till det åtrådda, det är liksom det som på något sätt är vår historia. Och det är det som är vår teknikhistoria. Det är tanken, kan man säga. Det är tanken som jag älskar i mänskligheten och i människor. Och det är tanken som känns ganska svår ibland att få in eller att bli påmind om i sin vardag. För om tekniken då är musklerna. Den gör ingenting i sig själv, men det är musklerna för att göra det här möjligt. Och än så länge så har inte maskinintelligensen kommit till en punkt när den har en egen vilja, utan än så länge är det våra viljor. Men i det här mortal coil som vi är uppe i, så den dagliga strävan, så är det fortfarande, det kan vara väldigt lätt att glömma storheten i det här, eller det är det i alla fall för mig. Så det jag sysslar med i min konst är att ta... de fulaste och hemskaste och mest sårbara och traumatiska grejer som jag kan hitta. Och sen bryter jag ner dem till sin minsta beståndsdel och sen bygger jag upp dem igen till sånt här. Och det gör jag på väldigt många sätt. Jag använder alla tekniker som finns för att det är så som vi ju själva gör. Vi använder alla tekniker som står till buds. Vi använder mediciner, vi använder... alla typer av tekniker för att ta oss till någonting som vi tycker är mer eftersträvansvärt eller mer vackert. Så nu ska vi titta på några av mina konstverk och sen kommer vi titta på bilder på hur den här kapaciteten realiseras idag och hur den är på väg att realiseras när innovationer som existerar idag har kommit några steg längre. Så i början så höll jag på med till exempel det här ljudvågor på olika saker som jag upplevde var
destruktivt på olika sätt. Och jag brukar vara väldigt så här, vad ska man säga, kryptisk och mystisk kring så här. Vad är det föreställer egentligen? Det är bara så här, det är hemska saker men det ser ut så här. Och sen innan jag visste att det skulle streamas så tänkte jag, men jag kan berätta lite granna. Men nu streamas det, så nu kan jag säga ungefär i alla fall, så är det någon sorts mellanting. Det ni kommer få se, dels handlar det om saker som är personliga. Det handlar om, för jag brukar utgå ifrån att jag fotograferar någonting. Så jag kan fotografera till exempel ett torg där en person som var väldigt närstående till mig gjorde väldigt hemska destruktiva saker. Eller en restaurang där jag hade ett sista glas vin med någon som jag inte ville ha ett sista glas vin med. Men det kändes som att det är den kollektiva upplevelsen som är det mest intressanta, det vi har gemensamt. Så därför gick jag ganska snabbt över till att göra saker som egentligen också anknyter till mitt andra jobb. Som handlar om städer, människor som har utsatts för brutalitet på olika sätt. För översvämningar, för det finns i det ni kommer se nu allting från bombade städer till allt möjligt. Men det är det som är de spillror som vi har att jobba med. Det är det som är vår verklighet idag. Så jag tar det här genom, vad ska man säga, medium efter medium efter medium. Jag kan börja med ett foto, jag kan skriva ut det, jag kan skrynkla ihop det, scanna in det. Jag gillar framför allt så här dåliga skrivare eller dåliga scanner så att det blir mycket brus. Men så att det fortfarande är den bild som fanns där från början. Det här är närbilder, ibland så blir det riktigt, riktigt brusigt. De absolut minsta, jag har med en av mina minsta här, de är runt 30x30 centimeter och de största är 6 meter. Och så här kan det se ut, det här är mitt i en process. Så här har jag tagit en person som jag bara tyckte väldigt mycket om och kände förtjänade typ någonting större. Och det här är väldigt, väldigt tidig iteration och det här är ungefär hur det slutar, kanske 40 timmar senare eller mer troligtvis. Jag kan hålla på hur länge som helst egentligen, för det är en så häftig känsla att göra det som vi alla gör, men att kunna liksom särprägla det och bara göra just det. Och det här, ofta så kör jag på glas eller på metall när det är den absolut sista iterationen. För det känns som just såna här, alltså härdat glas, bara det är ju en fantastisk uppfinning. Att vi lyckades för det första göra glas av sand och sen lyckas göra glas som man inte skär sig på när det går sönder. Det är som att det känns nästan banalt när jag pratar om det, för det är så övertydligt liksom. Men det är fortfarande den här djupdykningen i en idé som är vår bästa idé. Så här, det här är närbild, det här är lite, Så det handlar väldigt mycket om att kopiera någonting. Och det är en annan del av det fantastiska i att få jobba i konst, men att ha en digital aspekt. För att varje gång som jag drar varje gång jag kör stämpelverktyget i Photoshop till exempel, så är det att vara mitt inne i det mest triumfartade ögonblicket i väldigt många programmerare och matematikers liv. Att bara stå mitt inne, de fick det att gå ihop, och här står jag och lite så här kopierar lite traumatiska saker. Det är väldigt häftigt att liksom få vara mitt inne i det. Här är en sak som jag var ganska tyckte var väldigt tråkig eller var väldigt upprörd kring, kanske man säger, eller på vad alla konst, så gott som alla konstmuseer i hela världen, så finns ju the nude, den idén om liksom en kvinnokropp. Och det är ju inte liksom kvinnors kroppar, utan det är en idé om kvinnokropp. När man pratar om så här fiolen inspirerad av kvinnokroppen, alla möjliga så här vaser och whatnot, så pratar man inte om alla kvinnors form eller alla människor som form, utan man pratar om en idé som i sig blir förtryckande, för alla andra behöver jämföra sig med den på ett eller annat sätt. Så då tänkte jag, okej, men då tar jag människors liksom verkliga människor omkring mig, deras kroppar, och så fotograferar jag dem nakna och så bryter jag ner det och sen bygger jag upp det igen och så gör jag vad ska man säga, täckande kläder. Så det här var möjligheten för personer att gå omkring med sin egen nakenhet på ett sätt som ändå inte möjliggjorde jämförande. För att det blev krypterat. Det blev plötsligt pacificerat och det blev inte skadligt längre, för man kan inte längre se vad i verkligheten det föreställer. Den här tycker jag bara är rolig, för det här är den mest brutala motiv jag någonsin har gjort. Det är nästan just för att den är så, jag vet inte, folk, alla upplever ju saker olika, men för mig är den här väldigt ljus. Och det är det vi har lyckats göra. Otroligt mycket mörka saker har vi tillsammans lyckats göra ljusa.
Men sen är det ju det vi har att jobba med alltid. Vi kan ju inte skapa någonting helt från början. Utan det vi har att jobba med är de här spillrorna. Och det är någonting som jag stöter på hela tiden. Jag kan aldrig få en bild som blir som bilden här nere att bli som bilden där uppe. Det är som att bilden ger motstånd. Så även när vi kommer in i olika möjligheter att förändra vår verklighet med hjälp av tekniken, så står vi ju fortfarande där och behöver jobba med det som är... Kanske inte den minsta beståndsdelen, för det är ju något som utvecklas hela tiden, vad som är minsta. Men beståndsdelar som är vad vi har att hantera. Fler, vad ska man säga, horrible stuff som ni får se här. Den här finns där framme liten om det är någon som vill se hur de ser ut sen. Den här håller jag på med nu, den här är inte klar. Den här är 3 meter och den här handlar om... olika former av katastrofer. Och än så länge så känner jag att den fortfarande känns... Man känner av det på något sätt, att den är mörk. Men jag tror att med tillräckligt mycket mänsklig fokus så borde det gå att komma runt det. Det här är en av mina största. Den är 6,5 meter tror jag. Ja. Så från det tilldelade till det åtrådda. Och nu tänkte jag komma in på några exempel på saker som vi är uppe i. Eller saker som vi kan välja. Om vi vill utnyttja den här kapaciteten som tekniken ger oss. Sammanhang. Här tror jag att många av oss har haft det här i våra liv hittills. Har sett kraften i det här. Och det är ju möjligheten att gå ifrån de här som man godtyckligt delades in med. För att man råkade vara född samma år och på samma plats. Och att istället få liksom gå lös på en IRC- kanal eller var man liksom hittar personer som man känner är mer lika än själv. En annan sak är ju geografi. Geografisk placering där vi har använt oss av, kommit på alla de här sakerna. Nu säger vi som att jag har varit en del i alla de här uppfinningarna. Men vi har ju det som kollektiv kropp. Det här är ju en del av vårt arv. Som gör att vi kan förflytta oss om vi inte bestämmer oss för att göra det vi har gjort så här långt. Det vill säga göra inskränkningar på den frihet som tekniken har gett oss. Men det är ju, förr i tiden så var vi ju förpassade till var vi råkade hamna. Och många människor är ju fortfarande det, men inte alla. Och vi skulle kunna göra så att det var att betydligt färre behövde liksom leva i det. Sen har vi normer. Och här är... Back in the day så höll jag på mycket med teologi och sådana saker. Och i religionssociologin så finns det en term som heter plausibilitetsstruktur. Och det är ett ord som jag önskar vara, att alla hade i sina medvetanden. Det är ett så bra ord. Det går ut på, i religionssociologin så går det ut på att det är väldigt svårt att närma sig Gud utan att först ha sett en person närma sig Gud på ett liknande sätt i en urkund. Så att till exempel om det står i Bibeln eller i Koranen att en människa tillber på det här och det här sättet eller adresserar Gud på det här eller det här sättet, då kan man själv tänka att aha, det är ungefär så här man ber eller det är ungefär så här man gör. Och det är det som är, så är det ju för oss alltid, att det är väldigt svårt att tänka sig att man kan leva på ett visst sätt, att man kan klä sig på ett visst sätt om man inte har sett någon annan som gör det innan än. Och det är där alla de här miljoner, milen och milen och milen av glasfiberkablar kommer in. Liksom. Det är de som har gjort att vi kan se. Så till exempel om vi kände att framgång var det längst upp till längst upp, så kanske vi kan känna att men framgång är nog det här längst till vänster, eller framgång är det här. Vi kan hitta andra plausibilitetsstrukturer. Vi kan ta de normer vi gavs och bryta ner dem och sen bygga upp dem till någonting nytt. För att det erbjuds oss plausibilitetsstrukturer. Hur vi ska se ut, hur vi ska leva också. Möjligheten att liksom hitta andra plausibilitetsstrukturer är i allra högsta grad någonting som tekniken har möjliggjort. Ta oss från det tilldelade till det åtrådda. Samma sak här, hur en familj ska se ut. Där kan vi också hitta andra, som otroligt många fler personer och så otroligt många fler sätt att välja på som man kan leva på. Sen har vi såklart saker, normer som har att göra med hur man kan äta, hur man ska äta, möjligheten att hitta något som är mer linjerat med det man tycker är idealt. Upplevelser. Och det är nu som jag tycker att det börjar bli riktigt
intressant. Deep brain stimulation, jag vet inte om ni är bekanta med den tekniken. 2002 så blev den godkänd som ett sätt att en del i en behandling av Parkinsons sjukdom till exempel. Det handlar om att skicka egentligen elektriska impulser till olika specifika delar av hjärnan. Och det som händer just nu inom den forskningen är extremt spännande. För man börjar kunna titta på hur kan man använda det för andra sjukdomar eller för andra upplevelser. Så till exempel kring posttraumatisk stress. Så att ha upplevelser, så här ser det ut. Så att ha upplevelser som man inte vill ha, som tilldelades sen men som man inte hade valt, som man inte känner återvärda. Även om vi fortfarande är en bit ifrån det är mycket rimligt att tänka sig, framför allt om man också tänker in augmented reality och sådana saker, att vi kommer att kunna välja minnen och rekonstruera våra minnen så att de inte är lika smärtsamma eller är lika, så att de är någonting som vi föredrar. Utseende. Det här är det som vi som är inne på transhumanism och sådana saker kallar morfologisk frihet. Det är ett bra ord om man känner för att plastikoperera sig och folk inte tycker att det känns coolt, ska man säga. Det är min morfologiska frihet. Liksom. Sådär. Och det här är morfologisk frihet när det dras till sin spets. Våra sinnen. Dels har vi ju den här att komma upp till det som är en normativ nivå. Alltså det finns en väldigt stark norm att man ska höra relativt bra. Så att komma dit är väldigt starkt normativt stöd för att sådana saker ska man kunna få göra. Det ska finnas medicinskt, det ska finnas statligt stöd för att genomföra sånt. Men sen har vi saker som, det här är fortfarande, det är långt ifrån att fungera. Men när det kommer till att byta ut till exempel ett fungerande öga mot ett öga som har någon sorts teleskoplins och sådana saker. Så har vi ytterligare, vi har fått någonting, vi har tilldelats någonting och vi har sagt att jag vill faktiskt se ännu bättre. Exoskeleton är ett sånt exempel också. Där jag kan bli relativt stark, men jag skulle kunna bli mycket, mycket starkare om jag på olika sätt mergar med teknik. Om jag dekonstruerar det jag hade, eller i det här fallet dekonstruerar idén om hur en fysisk kropp fungerar och använder mig av den kunskapen för att bygga upp hur den kan bli starkare. Och sen har vi DNA, och jag hoppas att ni har varit på talks där man har pratat om det idag. Där har vi ju CRISPR, alltså möjligheten med genterapi att gå in. Och där blir det ju extremt tydligt, nästan banalt tydligt, att gå in i DNA, hitta det som man vill ta bort. Det man vill dekonstruera och få någonting annat. Åldrande är en annan sak. En utveckling som jag tror att vi kommer att... Det finns i alla fall fantastiskt kloka lobbyister som jobbar med det här nu, som är att få åldrande att klassas som en sjukdom, eftersom de flesta dör 100 000 människor varje dag i åldersrelaterade sjukdomar. Så att börja betrakta det som en sjukdom, då börjar man pusha många normer. Men den idén i alla fall är ju ytterligare en förlängning av det här. Att vi tycker inte om att förlora våra sinnen, vi tycker inte om att förlora våra minnen och vårt medvetande på ett ovalt sätt. Och då har vi möjligheten successivt mer och mer. Hur kommer vi ifrån det? Könsidentitet. Transrörelsen som jag gärna ser på som, om inte rakt igenom en techrörelse, som möjliggjord av teknologi. För det vi har är hormoner, möjligheten att justera sin hormonnivå så att den är någonting som är mer i linje med hur man känner att man vill uppleva verkligheten. Operationer, självklart det, även teknik i allra högsta grad. Och det spektrum som då uppstår och som vi har möjlighet att ta del av genom helt enkelt att vara indelade en godtyckligt i män och kvinnor. Vare sig man säger att det kommer från nature eller nurture så är det fortfarande ytterst godtyckligt. Och möjligheten då att göra någonting större där vi kan vara mycket mer som människor är ju någonting som många av oss ser som ett enormt framsteg när det kommer till att frigöra mänsklig kapacitet. Tillbaka till min konst, ännu mer konst och det faktum att om jag började det här i vad är konst och vad är vilken om konst är utrymmet för att utforska tankar. Och den tanke som jag är intresserad av att utforska är vår möjlighet att hitta en värld och skapa en värld som är i linje med vår vilja. Då är ju frågan som jag någonstans vill sluta i, vad är den viljan? För det finns inget, det är ingenting som man kan säga från en scen. Det är ju själva navet i vad vi alla håller på med. Vårt personliga projekt, vårt kollektiva projekt. Vad är det vi vill
Vad är det vi vill att de här musklerna, all den här tekniken ska åstadkomma? Och det är så lätt, och det är säkert så otroligt många talks som har hållits här där man har sagt det går så fort och hastigheten och Moore's law this och hela den här idén om att nu händer det grejer. Men någonstans så är det just innan AI är tillräckligt utvecklad så är det ju fortfarande vi som bestämmer hur vi vill använda det här. Så någonstans, ju snabbare det går, ju fler skäl finns det att landa, sitta relativt stilla eller vad man nu behöver göra för att verkligen tänka. Och komma fram till, okej, vi kan gå från det tilldelade till det åtrådda. Vad är det vi åtrår? Så det är allt jag har att säga. Jättetack. Vi kom på oss själva att sitta alldeles förstummade. Och bara tänka att du får inte sluta prata. Och så otroligt intressant. Är det någon i publiken som har några frågor som ni vill ställa till Karin? Ja, vänta. Jag funderar lite grann på hur du tänker kring det publika. Alltså när man når, hur konst når människor digitalt idag. Hur man kan nå en ny publik eller man kan nå mycket bredare med det man gör. Gentemot att det fysiska, att titta på en tavla, på en vägg eller på ett bord. Eller? Ja. Absolut. Alltså, det finns ju en tanke som har funnits väldigt länge inom konsten som är att man pratar om aura kring ett konstverk. Så att även om man ser Mona Lisa på ett sånt här biddraperi så är det inte samma sak tydligen som att se det i Louvren. Liksom, utan det är något speciellt där. Och det i konstbranschen idag finns liksom kvar. Så att det är väldigt viktigt för att bevara typ värdet i mina tavlor. Att det bara finns en av det som ligger där framme. Och det är ju någonting som jag egentligen känner står i total kontrast till en demokratisk tanke. Alltså aura-tanken håller ju konst väldigt snävt. Så jag tror att för att vi ska komma någonstans, alltså för att egentligen disrupt art eller whatever, så måste vi komma bort från en kultur som finns i konstvärlden nu som handlar om exklusivitet. Och den sitter djupt, för det är så konstnärer tjänar sitt levebröd. Är det för fritt så är det... Man försöker helt enkelt bevara det genom att säga men det är bara ett enda verk. Det är det där verket, det är mycket mer värt än det jag kan visa er på skärmen. Så att för den demokratiska sakens skull så är en mycket, mycket en stor reform av hur man ser på konst i konstvärlden. Fler frågor? Ingenting. Kommentarer? Otroligt intressant. Fantastiskt. Tack så hemskt mycket, Karin.